Här står vi tjocka och gigantiska på skivmässan igen. Och vi har ju inte köpt skivor eftersom både du och jag är fint runda här. Så vi har ju ägnat pengarna åt helt fel saker. Ja, nej, men jag brukar säga det att Buffé byggde denna kropp. Jag vet inte hur det är med din kropp, Marco. För lite kärlek. Men det kommer ni snart att förstå. Kärlek här, vinylkärlek, CD-kärlek, DVD-kärlek, så all kärlek som har med plast att göra kommer ni få uppleva. Det är varmt här också. Är det skivorna som gör att det blir hett? Det är vår fantasi som är så het på att hitta hissskivor i backar som vi kan visa för er. Vi är jätteheta att leka den nya leken. Passar det påse. Och det betyder att man måste visa upp innehållet. Och samtidigt så skulle du tagga ner, det har vi fått höra också. Ja, inte idag. Inte idag? Okej, idag taggar han inte ner sig. Nu kör vi! Ja, alltså fansen till podden, de finns överallt. Och det här är inte bara ett fan, det här är ju en medverkande. Jag vet inte, är du medarbetare, motarbetare eller medverkande? Jag är åtminstone inte motarbetare, så mycket kan vi säga. Jag tycker om podden och jag har fått möjlighet att vara med. Och det är jättekul. Ja. Och sen har jag ju en förmåga att jag frågar aldrig vad intervjuofferna heter. För att jag tänker, det där kommer jag ihåg. Men Magnus vet vi, han är en stadig kund. Fast å andra sidan så har Bengt nämnt mig vid en mängd olika efternamn. Så vi säger Magnus Reuterdal så har vi namnet på... Du trodde att det var Bengt. Det sa jag. Ja. Det är som en hämnd. Bernt menar givetvis. Ja. Bengt. Det där var Freudens slip. Men hörru du, Marcus. Vad har du för plan för dagen? För jag ser ju liksom att det är fullt med herrar. En annan dam också. Med keps, utan keps. Med hår, utan hår. Med skivor, utan skivor. Som Marcus så letar jag boyband och som Magnus så letar jag efter Kiss. Det är två skillnader. Nej, men jag har några skivor jag letar efter. Jag har några sådana saker som kanske inte direkt handlar om skivmässan. Ibland har man en del med sig lite tidningar, någon bok, någonting som kanske inte är det primära för mässan. Och de kanske man kan fynda lite mer på än på den där väldigt speciella skivan som alla vet vad man ska ta betalt för. Det kanske är som häromveckan så var jag till min lokala skivaffär. Han hade en bok om Bruce Springsteen. Då tänkte jag, den där boken känner jag igen. Ja. Den ligger i en box som kostar hur mycket som helst. Men han hade en extra bok så den köpte jag. Jag vill inte ha boxen. För den behöver man väl inte nu för tiden. Nej, men så kan det ju vara. Man kan lyssna på den på Spotify eller på någon annan streamingtjänst. Men böckerna är oftast det som är riktigt kul i boxen. Ja. Det är det man kan få lite mer information med. Och jag vet också att när jag gått med Marco annars här, så blir han precis som jag när det är såna kissbortläggboxar för 5000 spänn. Då vill man ju riva upp och ta böckerna och bara springa. Ja. Så har jag sett ett gäng. Det finns en del som man blir sugen på. Men sen blir det där, hur mycket vill man lägga eller inte lägga? Jag köper nog hellre officiella produkter oftast. Om det inte är någonting jag vet att jag verkligen... Där kan jag vinna någonting extra. Ja. Så att det... Ja. Nej, men vi får väl helt enkelt se sen. För vi kommer ju leka pass eller påse med dig sen. Ja, vi får se om jag hittar någonting. Jag har gått ett första varv och det finns en del roligt att leta efter. Det beror väl på om vi hittar honom. Men han har ju i alla fall hittills den snyggaste t-shirten. Precis. Och den med det fina feltrycket på baksidan. Nej, det vet vi ingenting om. Nej. Det vet vi ingenting om. Och då har vi hittat Selim som är en av våra trogna lyssnare. Eller är du en trogen tittare kanske till och med? Tittare och lyssnare. Jättebra. Ja. Och du har precis som många andra varit nu på skivmässan i Solna. Stämmer. Och du har gått med på att leka pass eller påse. Och du valde påse. Ja. Då får vi titta Ångrar du dig då? Klart. Nej, absolut inte. Så att langa upp. Du kan lägga dem här. Jag tar emot dem, eller om du håller upp dem. Så får du berätta vad du har.
Så. Alltså en klassiker. Ja, Demon har vi. Har du sett dem live någon gång? Nej, faktiskt inte. Jag har sett han live och sen hade han helt plötsligt, han tog bort sig sin Jesus-peruk så såg det ut som han hade en kondom på huvudet. Ja, varför är Bernt då? Ja, han var inte där för det var på Sweden Rock. Okej. Okej. Så Demon har vi. Andra året. Diamond Head, schysst omslag. Den har varit på jakt efter länge, så den hittar jag här. Ja, det är en I klassiker. fint skick. Så den tog jag. Ja. Ge skiva till Bernt så får han hålla i. Så har vi... Ja, titta en Ja, klassiker. precis. Jag har ju alla andra. Den här har jag letat efter bra Det är tag. Maxi va? Ja, Ja. så nu hittar jag den. En 12 då. En Gate. Är det någon speciell utgåva? Ja, de släppte ju den de första 10 åren i en box. okej. Ja, Så det är kan en man box. köpa de här som singel också. Härligt. Jaha, nu kom det... Det blir lite hud här. Nu vart det snuskrock här. Den här plattan har jag redan, men nu vart den ju komplett här med merchandise. Jaha, är det viktigt att det är med merchandise? Ja, man är samlare så Okej. man har ju ett par stycken av allt. Det är viktigt. Motorhead, Jaha, med orgasm. den har jag också varit på. Den är en klassiker. Den har jag också letat efter ett bra tag. Och sen har vi Rat igen där med Body Talk. Jag har ju den här redan, men nu är det Japan-press. Och jag samlar ju på Aha, allt. du samlar på Det är ju olika samma sak pressar med också. Kiss också. Ja, jag har väl... Johan Wallin skulle gilla min samling tror jag. Jaha, Ja. det ska vara så här olika pressar och allt möjligt. Olika press. Ja, Ja, precis. ja. Så du har handlat klart nu? Ja, jag är klar. Nu ska du hem och njuta. Nu ska jag hemåt. Precis. Då ska du få göra det och så får du äta gott och så sitter du och lyssnar på dina härliga skivor. Alltid. Och så får vi höras, du får höra på oss. och kan- Definitivt. Jag kommer kommentera nu lite på YouTube också. Ja. Och du var inte på Trollhättan? Nej, jag var inte det. Varför inte det? Jag vet inte. Du missade något Ja, stort. jag vet. Det var... Jag såg i efterhand. Det var så riktigt schysst. Men nästa gång. Ja, förhoppningsvis. Men nu har vi kommit till Mecka. den stora knarklangaren när det gäller Kiss. Men Här är det ju mycket erotik på hög nivå. Ja. Och Bernt har spenderarbyxorna på så det kanske blir några boxar för dig Bernt. det tror jag inte. Men, Du sa ju där uppe att du var på G idag. ja, men det beror ju på vad det är. Jag tror att det är så här. Nu har jag en liten teori, Marco. Ja. Det är som sagt, de flesta utav skivorna, de står i backar så här. Så man ser inte så noga. Ah, De här ligger framme. så då ser man. Ska vi ser titta på dem? Ja, för fan. Då tittar jag. Men Marco, det är något som är fel på de här. Titta. Oj. Titta på den här till exempel. Oj, Det oj. här är ju fel bild på något Nej, vis. men det här är den här specialutgåva här. Eller? 4000, vad innehåller den då? Om du vänder på den så tittar vi. Vad innehåller den där? För det första kan du ju se att här är det grejer i. Ja, men vad är det för något? Det är massvis med konserter. Ja, fy fan. Det är en. Alltså, hur många konserter? Så här många konserter. Men det är Bill O'Coin som har varit med och gjort det här. Men visst är det bra? Ja, det är Då otroligt. vet man att det är bra grejer i alla fall. Han har återuppstått då. Ja. Men jag undrar, får det plats så här många konserter Ja, i en sån här box? Ja. Det står 11 här. Alltså, Nej, Royal Highness 2. Så det, är nu, det här är box 2. Lägg ner den där och titta om vi på hade nästa. haft Johan Wallin här, då hade han så här bara, hörni grabbar. Han hade vetat. Fattar Men ni? vi har ju en Kissmania 80. Det här ser ut som Australien, kan det vara det? Nej, jag tycker det ser mer ut som Europa. Det. Jävlar, den var också tung. Nej, det var Australien och Nya Zeeland. Ja, du ser. Alldeles rätt. Fan, jag kan mitt 80-tal i alla Du fall. kan Kiss. Ja, Vem var det som påstod att du inte kunde? jag minns inte. Nej, är det någon vi det känner? var någon som sa det. Och sen är det snygg rock. Den Rock'n'Roll Over har vi sett förut. Och den? Back Together, det måste vara någon 96a då. Men är den här Alive-boxen, den finns ute nu, den som skulle komma. Ja, men nu... Då... Är det den officiella Alive-boxen vi ser här nu? Det finns bara ett ex får vi höra här utav säljaren. Det är förupplagan på... Ja, jag ser att det är, det är ett feltryck på den också. Då är den ju Ja, värd. det är därför de drog in den. Ja. Pophouse kunde inte Kiss historien. Nej. Men kolla här. Är det ännu fler? Oj, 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 oj. Titta. Och En känns... alternativ bild. Ja, Skarpare också. ja, och svartvit. Men det är samma person. Ja, men du. Ja. Det snackas nu om att den här skylten som vi ser Ja. här, att den lämnades kvar i arenan och sen Ja. var den så poppig så de var tvungna att teckna en exakt likadan. Ja, de har fixat en ny. Det var så i alla fall. För jag har tittat på de här och jag tänkte att så konstigt Men är det det är en inte. klassisk grej. Vad har vi här sen då? Madison Square Garden. Igen. Och titta, det är glittertryck på den här Ja. också. Så en metallic effekt. 77 kan det vara det. Ja. Ska vi hoppas? Ja, det här är ju snyggt. Ja.
Men då är frågan... Det är erotik på hög nivå det här. Kan du hålla dig lugn här? Ja, vi är ju möblerade rum. Ja, vilken tur. Jag får inte på mig varken kläder eller... Men ska vi titta vad han har mer här? Han har ju lite böcker och grejer också. Men du, det finns en grej som jag känner att hade det varit en annan dag, då hade jag slagit till. På den där? Är inte den lite utdaterad den där? Jo, men den här det var ju som det var då. Ja. Hur värdet var då. Ja, det riktiga värdet igen. Ja. Ingo Får du en känsla att det är en svensk kille som har... Nej, det är nog Tage. Tror du det? Ja, där är han Ingo Florin. Ja, men han ser ju ut som nästan som Bergman. Ja, men han kan ju bo i USA. Han kan ju vara en sån här som släkten rymde från Sverige. Ja, så kan det ju vara. Bonddrängar. Ja. Men sen är det ju som så här. Kolla här Music Live, en kompakt version. Det är väl en specialare? Ja, den är rätt så ny. Ja. De har tryckt en ny variant. De här har jag, vinylguiden. Och shit, är den värd så mycket? Nej, den kostar så mycket. Mr. Zombie, är den värd så mycket? Nicka, ja eller nej? Eller blinka. Före mässan sålde den för 1500. Och då sålde du den inte. Och nu kostar den 2000. Men så hade jag ju mer ex. Jag som tänkte sälja min till dig. För 2000. Den görs inte längre. Nej, jag har den. Ja, men det är väl så med Vad jag nu skulle med den till. Jag samlar inte, men jag skulle ha den. Det är ett bra referens. Ja, men man är knäpp. Och den här ska man ju då ha därför att man inte har köpt tidningarna när det begav sig. Och så får man det gattaste. Ja, jag har tidningarna. Jag tror jag har den där boken faktiskt. Jag har den boken. Den. Ja, och den här. Den. Ja. Men inte de. Nej. De intresserar mig inte, för de är lite utdaterade tycker jag. Är det så att man måste ge ut en till sån här bok nu? Som är lite uppdaterad med extra mycket hype. Här kommer det ju sen CD-hörnan som du älskar. Ska vi byta plats så att Ja, du, men det är väl bra. så att du Ska vi kommer till CD-hörnan här? Ska vi försöka att reda ut en sak här? Ja. Vad är bokläggs och vad inte bokläggs här? Jag tror att det är väldigt svårt. Allting som inte du känner igen är någonting annat. Den här känner jag igen. Ja, men det är en bootleg. Jaha. Det ser du väldigt på en gång. Den där är ju Det sitter ju bara en etikett på. Det kan ju vara en singel eller... Nej, det där är... Det mesta här, det står ju... Det är Godfathers-releaserna. Alltså, de gör ju mycket botar. Vänta. Det var på en LP så stod det Godfather. Ja, det är som en bottjofräsare. En stor bottjofräsare. Det här är ju... Och här borta har du Live and Rare. Har du sett det? Live så har du Related. Det är alla de här gökarna när de går solo. Det är där vi plågar oss på Eller High Water. Ska vi se om vi har en Bruce? Sen har du ju Kiss-samlingar. Där borta längst till vänster har du originalen. Vi måste ju se här nu. Finns det en Bruce Q? Ja, men Peter Criss fanns där, Cat One. Ja. 500 spänn. Visst hade du den? Och den har jag. Den tycker ju ingen om. Nej. Och ingen tycker om den här, men den kostar fortfarande 200 spänn. 150. Och Gene Simmons har gått upp. Ja, men det är nog bara för att vi har pratat om den i podden. Jag betalade ju 50 spänn sist. Ja, men nu är det 200. Till och med Bruce... Det där var konstigt. Hur kan Gene Simmons ha gått upp i värde så mycket? Men det är för att vi pratar så mycket om den. Jaha, okej. Sen det där, ja, den har jag första utgått om där. Ja. Vi ser, vad har vi mer då? Kiss and Time. Har du gjort den här? Jag får med Johan Kihlberg inblandad. Oj då. Ja. Vad spännande. Men det är en samlingsskiva med svenska artister. Ja. Men du har ju ett bolag. Det är någonting du skulle ha. Jag tror det. Jag kan inte ens läsa artisten. Ja, men du känner igen Snowy Shaw, Million och allt möjligt. Ja, det här får vi fundera på. Men här har vi en till förresten. En till. Den var lite mindre värd. Ja. Du ser. Och sen är det samlingar. Ja, men vi kan ju konstatera att det är mycket här. Ja, men det är ju här vi är. Nu andas vi lite medan Bernt ska gå och titta lite här. Så vi kommer tillbaka. Ja, skivmässan är stor. Och vad har vi här? Vad har vi här? En legendar. Och legendar kan man ibland säga lite så här lättvindigt, men det här är inte de största okända legendarerna vi har. Det här är Ulf Magnusson som har plåtat, törs jag säga, 10-tusentals bilder för Okej. Absolut. Och sen råkar du vara god vän till flera av mina vänner. Det råkar jag vara. Ja. Och hur känns det? Jag beklagar för din skull att du är vän med mina vänner. Men Ja.
Men det är smällar man får ta det här får i man ta livet. livet. Ja. Vi fångade upp det egentligen för att vi har ju pratat väldigt mycket om Okej. Tidningen Okej alltså. Inte att det är okej. För vissa saker som Okej gjorde var ju kanske okej då men inte okej nu. Men så att vi vill inte bara fråga, har du några schyssta minnen från Okej-tiden? Sånt där som du inte vill komma ihåg? Som man inte vill. Ja, för Jörgen Holmstedt och Anders Tengner är ute på en turné nu där de berättar om saker som de faktiskt inte vill komma ihåg. Du kanske kommer ihåg saker om dem som de absolut inte vill komma ihåg. Inte om dem. Nej, men om någonting annat. Nej. Nej. Jag får inte ihåg. Nej, men Så sa jag det. Sen måste man ju tänka efter innan vad det är. Du vill ju inte hänga ut någon för du är en god och fin Jag människa. kan inte komma på det så här i huvudet bara. Nej. Men då gör vi som så här. Och det roliga med sånt där är att när jag ser på bilder, när jag kommer höra Anders och Jörgens grejer, då kommer jag också få så här, ding, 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 det kommer upp nya minnen och nya saker. Så är det. Jag kan kolla på gamla bilder bara som jag tagit för länge sedan. Då blir det, just det var då. Men på rak arm så här, nej, det går inte. Så att du behöver helt enkelt någonting som triggar igång dig. Det Något finns en fysiskt intryck, ja. Men om vi frågar så här. Vilken artist kommer du ihåg mest när du har plåtat? Kommer du ihåg det? Vilken gav störst intryck? Intryck jag kommer ihåg mest är såklart Iron Maiden. Jag åker med dem på turné 19 år gammal i Polen, första konserterna där på World Slavery Tour. Det var lite fans som åkte dit bara så här och i OKs namn skulle fota. Och bli blåst på en svartväxling på alla mina pengar. Så jag hade inga pengar kvar, bara några svenska 50-lappar eller liknande. Gick till ett hotell och sa jag måste åka hem. Jag kan inte vara kvar här för nej, men det är lugnt. Vi tar in dig till vårt hotell så löser vi det sen. Och sen så undrar de hur jag ska åka runt då. Jag har tågluffarbett för Polen. Okej. Och då sa Bruce Dickinson, ska han åka tåg? Det vill jag också göra för han älskar tåg. Han är tågfreak. Innan han blev planfreak? Eller? Ja. Han är fortfarande tåg. Ja. Så han ville ju prompt åka med mig i tåget runt om i Polen. Så. Och människor fick ju det här, nej, jag kan inte skicka iväg dig med honom, 19-årig kille i Polen. Så här, ja, ska han åka så åker jag också tåg. Så sa människan till slut att nej, men han ska inte åka. Han ska åka buss med oss. Så jag bara, ska jag? Okej. Så åkte bussen med runt Polen en vecka. De betalade hotellrum och allting. Så. Alltså, Det var ett bra slut på en svartväxling som gick till helvete. Alltså det här är lite Jag grann... blev jagad av militia, heter det, tror jag, och poliser i en park. Det här är ju på den tiden som det var lite Vad gärna jobbigt. då? Ja. Augusti 84. Tider. Alltså det här är ju intressant för att folk kommer att fråga mig liksom, ja, hur var det att åka med Kiss en hel vecka och jag berättar och folk blir så här, wow. Här står jag 2025 och är wow över din Maiden-berättelse. Och berättar om Iron Maiden som 3 år tidigare åkte med Kiss. Ja. Och Sen byttes positionerna lite. Ja, lite då. Och Iron Maiden hittar man ju då liksom som de unga tjecka grabbar som de var. De hade inte råd med speciellt mycket utan de var mest bara glada över att få följa med. Ja. Så att det är ju en makalös sak. Du, vi har en liten lek som heter pass eller påse. Pass eller påse? Ja, så antingen får du visa pass eller så får du visa vad du har i din påse. För du har ju varit och köpt grejer här väl? Jag har köpt lite grejer. Ja. Bara 2 stycken saker, men det är Ja, men det är ju två saker. fina skivor. Thin Lizzy, nu blir Jörgen Holmstedt glad. Ja, och en till Thin Lizzy såklart. Nu blir han ännu gladare. Ja, de var i fint skick. Ja. Det är sånt man har, men de är i finare skick. Det är lite grann som vi har märkt hos en del andra, att de liksom kompletterar nu när de blir lite... kommer upp sig i åren. Det är ju skitkul. Man förfinar saker. Ja. Så att det här är inte pojkskivorna. Oj. Nej, det är inte mina originalpopskivor. De är sönderspelade. Magnus, då är det dags för dig också. Vi ska leka pass eller påse. Ja, påse har jag ju. Jag hade ingen innan. Nej. Men nu har jag en påse. Ja. Då vill vi titta i påsen. Ja, Har du det påse? blir det en liten variant. Ett återköp. Bootleg från någonstans på 80-talet, misstänker att den är utgiven. Egentligen köpt för en enda låt. Ring Ding Doo med Jumpin' Gene Simmons, alltså inte Gene Simmons och Kiss. Jo, det är Gene Simmons i Kiss. Ja, det står det här. Ja. Precis, så man kan ju lita på bootleg i alla lägen. Gene Simmons 68. Det står det. 68 tror jag stämmer. Och någon form av Gene Simmons stämmer också. Men det här var en sån här skiva som jag någon gång... En av de få som jag ångrar lite grann så att jag sålt. Jag behöll ganska mycket Kiss-grejer men sålde av i stort sett alla bootlegs. Sådär. Men jag kan ju säga så här, eftersom det finns ju ett släktskap mellan dig och mig på något konstigt sätt som vi inte har kunnat reda ut ännu. Det där är en av de få bootlegsen som jag
Ja. Den är ju så jävla blandad den här. Den är oerhört blandad, men det var en av de första bootleggelserna jag köpte. Och på något sätt så har det väl legat kvar, men sen lite sentimentalt. Har du ingen sån här riktig tygkatt? Nej, jag fick ingen sån. Men man ska ju ha med sig det hemifrån. Så man måste hemifrån. Jag har bara sådana som passar till vinflaskor. De är för små för... Ja, de är för små för det. Ja, precis. Det funkar det. Nej, för man ska inte vika MP4. Nej, jag har hört rykten om att det är dumt. Det är dumt. Åtminstone om man vill kunna spela dem. Det är sant. Ja, Lycka till med den där. Ja, Ska du spela den för din fru ikväll? nej, därför min skivspelare fungerar inte för tillfället. Så jag måste lösa det också vid något tillfälle. Men... Kommer du bara sitta i din fåtölj och bara hålla i den här nu? Ja, och vänta? jag kommer kännas lite bättre i hjärtat att jag vet att den står i hyllan eller någonstans. Han går till Spotify och så är den. Fast den här tror jag inte finns på Spotify. Jo. Nej, Jo. inte i Ring Ding Do. Jo. Ja, har den kommit? Den finns. Okej, ja, det finns en gäng med På den bulgariska Spotify. på den bulgariska Jag trodde att... Spotify. Ja. Stor Kiss-fan är på skivmässa i Solna och du har ställt upp på att leka pass eller påse. Och du valde påse. Tydligen. Ja, då vill vi titta din påse. Vad har du köpt? Till att börja med, och det är inte i turordning, så har vi då ett fantastiskt soundtrack. Originalpressår 1970, filmen The Sicilian Clan, den sicilianska klanen. Ja. Komponerad av Ennio Morricone, Och det är en av ju... mina husgudar. Och det är ju riktigt häftiga saker. Även för de som inte känner till den här filmen så känner de ju till den onde, den goda och den krulliga. Snyggt omslag också. Ja. Precis, den onde, den gode, den Stilren. fula. Men jag förstod humorn där. Ja. Så att, och det är ju som sagt, det här är ju bra grejer. Snyggt också, eller hur Marco? Du som är grafiker. Stel. Ja. Härlig 70-talsestetik, va, mina herrar. Ja, det här är en som inte får gå hem så vad jag kan se. Det är en här som inte får åka hem. Inga spoilers. Nej, så är det, förlåt. Och här har vi då en fransk legend, Alain Delon, som gick bort här för inte så länge sedan. Men franska skådespelare är inte de som blir så här 120 eller någonting sånt. De blir jättegamla. Ja, han blev väl inte 120, men det var väl runt 90-årsåldern. Kommer faktiskt inte ihåg exakt. Och sen brukar ju franska skådespelare ha liksom en lista på så här 150, 160, 170 filmer. Man undrar liksom, vad gör du på dagarna? Film. Film, korrekt. Ja. De är ju skådespelare, de ska Ja. inte göra något annat. Nej, det är inte som amerikanska skådespelare som, vi gör en i år. Inte franska skådespelare, de bara gör många. 24/7, Ja, tydligen. häftigt. Vad har du mer? Ja, vi har mer filmmusik. Den här tog ju alla känna igen, Alfred Hitchcock Ja. Psycho från 1960. Fantastiskt stråkbaserat, det vill säga strings på engelska, soundtrack av legenden Bernard Herrmann. Så att när han sätter igång nu, där det är läskigt, Då blir det läskigt. på riktigt, eftersom det är den versionen. Ja, det här är originalscore, alltså Bernard Herrmanns orkestrering från 1960. Det är alltså Men det är en alltså- ny press. Men det är det som man hör i filmen. Precis, det man hör i filmen hör man på den här Ja, det är ju häftigt. på den här utgåvan. Och den här herren borde väl alla känna igen. Hej Perkins. Också en legend. Och så har vi... Eller blev det upp och ner nu? Ja, det blev det. Titta. Jag tyckte Nu är det. bokstäverna var konstiga här. Så att jag vet ju hur mycket stråkar det är med i filmen. Så att det är enbart stråkar. Det finns inte ett annat tillstymmelse till annat men instrument. det är så med. man skrämmer skiten ur folk helt enkelt. Det är så man skrämmer skiten ur folk. Precis. Eller man kan även skrämma skiten ur folk med tanke på prissättningen hos vissa. Vi har varit och tittat lite. Så att, men här har vi fyndat. Ja, vi lugnar ner oss lite. Vi tar avsteg från duschmord och mordiska stråkar och sicilianska klaner. Och så kör vi ett av mina favorit 80-talsband. Ska vi säga pop, rock, får man säga så? Allt. Eurythmics, en av mina favoritlåtar. Missionary Man är med här. Inte det här också en av de här plattorna när man börjar pressa så att de lät riktigt, riktigt bra. Mycket dynamik i de här också. Men det är en bra skiva. Ja, men Fruktansvärt. det var 10 år tillbaks så fanns det mycket bra musik, men det var dålig dynamik. Det är ju en mitten på 80-talet press som många då förstår sig på det hävdar att det tvärtom blev sämre kvalitet då på vinylen. Men
Ja, Jag får gå hem och lyssna. jag får helt enkelt gå hem och lyssna. Det är 50 kronor, det är inga pengar. Nej. Det är ett av mina favoritband. Var den i bra skick genren. också? Ja, förnämligt. okej. Och sen givetvis Oj. avrundar med lite party, lite glam då. Diamond Dave efter att han har slutat då i alternativt fått kicken ur Van Halen. Och gillar man Van Halen, David Lee Roth, om man får säga så, då gillar man den här plattan. Hypersticker, bra skick. Diamond Dave, för han fegar ur lite här för han har ju underkläder på sig. Ja, det är precis det han har. Och jag Du kan vet säga- vad du kan njuta till den där också nu. Det finns massvis som har kommit ut nu nyligen på YouTube från den turnén. Där du får uppleva hans stringgrejer och som han har på scen. Samt du får se en av 80-talets största ljusriggar. Det är så jäkla mycket lampor så det måste varit enormt varmt på scenen. Okej, kan jag och tänka. då pratar vi David Lee Roth, Ja. David Lee Roth solo. Hans soloturné, Yankee Rose-turné. Det här har Just du inte berättat för mig. Nej, den finns på... Jo, jag hittade det själv häromdagen. Det är breaking news här kan man Så att säga. det är riktigt läckert att se det där. Tack hur han var. vare Jan, en fantastisk skiva, så fick vi Marco att berätta om hemlighet. Nej, Bara det är ingen hem. Det är bara att man söker lite då. Ja, jo. Men heter väl Seek and thou shall find? va? Så är det. Ja, vi får ta det här på nästa redaktionsmöte, Marco. Men Ja. tack Jan för en fantastisk guidning ner i så många rabbit holes som helst. På ett bra sätt. Jag strävar alltid efter att tillfredsställa. I aim to please. Så att, mitt nöje och tack för att jag fick vara med. Alltid kul att vara i sändning som jag brukar säga. Lägg ut, lägg ut. Ja du Marco, nu har jag hittat den. En av the holiest of grails. Kanske inte för alla, men för väldigt, väldigt många. Och det hittar vi här på skivmässan i Solna. Vem är du som håller i den här? Jag heter Micke. Samlar Kiss. Gjort många år. Det här är ett av absolut finaste exemplaren jag har utav 9001. De är ju som sagt väldigt svåra att hitta i gott skick. För det är ju ofta så när man ser de här att de har blivit älskade länge. Ja. Och sen brukar det alltid finnas någon sån här ringwear eller något spännande. Och så är det ju samma sak med... Oj. Hoppsan så. Det är samma sak med flipbacken här. Ja, alltså det... För den brukar vara, den är ju målad, eller vad säger, den är limmad. Det är inte som en, det här är precis i skarven. Ja, och så, ryggen här är ju riktigt fin. Riktigt fin. Och sen har en annan grej som du kanske inte kände till. Det här är lite trivia. Ja, men det här är för våra tittares skull. Ja, Men jag kan få stå här och flämta lite grann tillsammans med dig. det här är riktigt fint. Och det här är så bra det kan bli, tror jag. Det här är... Alltså det finns... Man blir sugen på den där. Man blir sugen. Ska vi köpa den och ha vårdnaden varannan vecka om den? Köper jag den, då är det min där. Visste ni om att det är en annorlunda, torrare mastering på 9001? Vi har hört rykten om det, men du får gärna berätta mera. Det är ju så, när de gick in och spelade in Kissing Time igen, då justerade den, alltså de som masterade plattan, de justerade den. La på lite mer reverb och grejer. Och lyssnar man då specifikt då kanske på Strutter så har man att det är torrare trummor på 9001. Det är lite mer overhead, lite mer ambient på 7001. Och det är väldigt få som... Det här har ju kommit de sista åren och nu är jag ju lite audiofil så att... Tack, äntligen en som förstår vad Alltså, jag... han förstår. Ja. Har du också såna här 10 000 kronors hörlurar då? Ja, Ja, tyvärr. Okej, du är i den klubben. Ja, Vi ser Marco. Den åkte ner där någonstans. jag såg att den åkte ner Marco, någonstans. det finns fler än jag som tycker att man ska kunna lyssna på bra Men ljud. den var ett snyggt skick. Den är riktigt fin. Vad säger ni om den här då? Den här ser man inte ofta heller. Det här är ju den japanska. Alltså, när jag var alldeles ny Kiss-fan och de hade varit här och det här spred sig och man ville ha allt. Jag hittade några skivor. Kiss Blitz London. Det var Destroys Anaheim 1 och 2. Och sen så var det, nu ska vi se här, en som de brukar blanda ihop. Man blandar ihop med att
New York-grejerna i Los Angeles och tvärsom. Nu har jag glömt vad den heter. Second Kissing... Friday Alive tror jag de kallar den för. Den där. Ja, Ja. den där klassik. Vi kommer inte kunna gå härifrån, det ser jag på en gång. Här var det mycket rariteter. Och sen, så De där, finns på ett antal olika färger, men alltså det här är ju min absoluta favorit-liveplatta med Kiss totalt. Är det från den tiden? Så det är ingen likläst eller något? Nej. Det här är originalen med pappersinsertar och... för det var ju det som jag aldrig förstod på den här tiden. Varför gjorde de så för, tänkte man då. Därför det är billigare. Tänk till lite nu. Men jag var 15 år. Ja, du är ju ekonomisk då, så det borde du kunna på en gång. Fan. Men de här tillhör ju de här som var de första bootlegs när det begav sig. Är det tryck på den där också? Kom inte ihåg. Var det inte någon som är bara svart? Ja, den där är Det bara är den, svart. då den jag har haft. Ja, exakt. Det är den jag har haft. Jag har inte haft de här med splatter eller... De är skithäftiga. De är riktigt häftiga. Och det är också sådär. De kom ju i mängder. Ja. De började väl komma 76 i Sverige. Ja, det är det häradet. Jag hittade mina på... Är det sant? Kan det vara? Nej, Sveavägen. Och vad heter han? Gelborn. Gelborn, ja. Han hade ju kvar bootlegs ända in på tidigt 80-tal. Alltså, Så oöppnat sådär. ja. Men Gelborn kan du fortfarande hitta nästan vad som helst. Ja, jag vet. Jag var där för, jag tror att ett år sedan. Och jag ville komplettera med en svensk eller en tysk kortet, en helgärna originalpress. Ja. Jag skulle ha den till fotogrej. Och det lilla livet har den. Ja. Och det var ett rimligt pris också. Jag gav 250 spänn. Det är mycket Kiss som går förbi. Ska vi se här. Jag tror jag har en. Det här är lite roligt. Det här börjar ju bli svårt. Här har vi en komplett. Nu ska vi se. Complete med insertarna. Det betyder att det är ingen som har satt upp den på Nej, sin titta. pojk. Oj. Den där satt på min dörr, den där tror jag. Nu hade jag på ett par puker på trumset. Vi har alla haft Vi den där. tänkte inte på att det skulle bli värdefullt. Då. Här snackar vi också. Här. Den ser jävligt beige ut, det där bladet. Ja. Men du, det här Marco. Ja. Den där var jättesvår att få över från USA. Ja, det kan jag tänka. För den var alltid Är den så här? Jaha, det är metall i. Ja. Då blir det En sån där har jag sett dig fotograferad i. Ja, jag har haft den ända tills min mamma sa den är för liten och så slängde hon den. Det är mammor. Och du känner till det här med Corky Stasiak och första 250 000 Du får exemplaren. gärna berätta om det. Här står det ju då, nu ska vi se här, vad har vi? Vi har där. Här står det ju Engineered by Eddie Kramer. Ja. Och sen vart han sur. Ja, Corky Stasiak som var med då Ja. blev ju sur, så han fick ju sin credits efter. Aha. Så de 200-300 000 första, där ska det bara stå Eddie Kramer. Det är ju då en första Då press. vet man hur tidigare den är. Helt enkelt. Ja. Nu är det här, det är ju inte världens mest sällsynta, men det är ju insertarna som börjar bli riktigt svåra att hitta. Jag hittar de här bladen och Ja. klistermärken kan jag tänka mig måste vara svårt. Och hitta den här utan splits. Alltså, Är det den? Ja, den här är helt... Oj. Den är- Det här är så snyggt. Ja. Det där kommer jag ihåg när man var liten. Åh, vad snyggt. Jag har hemma hos mig 2 oöppnade Rock'n'Roll. Jag köpte dem i USA 90. Jag har fortfarande ingen aning om när de är ifrån. Och jag vet att det enda sättet att få rätt på när de är ifrån det är att öppna dem. Du kan åtminstone kika Efter just Corky. efter Corky. Står det Corky, då är det En senare. en senare. Men är det inte Det det... betyder inte att du ska springa och sälja den. Nähä. Utan jag ska komma hit med dem. Nej, du ska ha den i din samling. Så du Men det här var ju riktigt trevligt det här. Ja. Men då måste din fru skvallra om att du är ett stort Kiss-fan. Ja, men det här är min exfru. Jaha, det är därför hon visste. Ja, Din exfru skvallrade att du är stor. hon skvallrade, ja. Jo. Men hon sa det med sån passion och sån glädje och sån innerlighet. Ja, men det är ju vackert. Det får man ju tacka för. Jo, men det är ju livslångt åtagande det här. Även om jag inte är så förtjust i vad de håller på med idag. Det är som det är, men Ja, det behöver man inte. det här är ju nostalgi. Det här är ju fantastiskt alltså. Ja, den där var snygg att se. Ja. Oj. Men det kostar ju lite pengar Vad då. ligger de pris på när man hittar dem? Alltså jag blir ju chockad när jag ser Tradera när halvtaskiga ex rasar iväg över
1200. Nu har jag tagit i ganska rejält på den här, men Så det går att pruta? ja, det är lite. Jag tror jag har satt 3,8 på den här. Men jag Så om kan, vi kommer tillbaka vid 5,4 då är det jättebra pris. vi kan prata lite om ni är intresserade. Ja, den var snygg. Ja, den är jättefin. Och det ska också dessutom, det här är ju mycket viktigt, det ska vara en vit inner på det här. Och det är mycket viktigt att den är hålad. Att den är hålad. Härligt gulnad också. Ja. Det är limmet som har kommit. Ja. Ja, nej, men det är häftigt. Vi får tacka för den här fina erotiska upplevelsen. Men inte bara det. Vi har ju fått lära oss 2 viktiga saker. Hur den första upplagan utav Kiss Kiss ser ut och hur den första utav Rock'n'Roller ser ut. Det sista, precis som du säger, tror inte jag många har tänkt på. Och sen så fick de ju njutet av våra små våta drömmar från 70-talet. Ja. Nu Bernt, nu har vi hittat barndom här. Har du sett? Ja. Men vet du vad jag har hittat? Jag har hittat någonting annat som inte du har hittat. Det här är någonting speciellt för Anders Tegner. Det här är James. Tänk att du alltid ska hitta erotik mitt i det hela. Nu lägger vi bort James Fjong här. Jaha. Så har vi Jean Fjong här istället. Det går väl bra nu också. Så att nu är det den här Fjongen som gäller. Vi är alltså i en monter som tillhör Delicious Records. Som är Goldfish. Goldfish. Här har vi Goldfish. Delicious Gold. Välkomna. Tack. Så att, och det här är hans affischer från hans barndom. Ja. Han säljer den här för den har suttit i Boden. Ja, på väggen. För det är militärlukt och grejer. Jag har gjort själv militärtjänsten i Boden. Han har åkt skidor, Marco. Vad hette? Kortfattat uppväxt på Sveavägen på Höghusen där. Det var ju ett gäng punkthus. Jag tittade. Han är stockholmare som Jag är ett hamnade. höghusbarn från Boden. Ja. Och Det var det som satt på vägarna. Här, då har vi en klassiker. Ja. Och när han inte är här så finns de här i hans butik i Solna. Jag så har du en butik i Solna? Jag har en butik i Solna. Där har- Gatan 4. Jaha. Och det är 100 kvadrat fullt med prylar och kläder och skivor och affischer och böcker och lite till. Det måste vi besöka. Väldigt mycket skivor, Marco. Ja. Glädje. Titta här, nu är det ingen sim. Den är en klass, den hade man på väggen. Ja. Sen har vi Alive-aktuella. Ja, den hade vi också på väggen. Ja. Den är bara 95. Kronor, ja. Är det något fel på den? Nej, jag tror att den här är häftigare. Det är därför den är dyrare. Den måste vara sönder Ja. kanske. Nej. Den var jättebillig. Säljaren här säger att den här är häftigare. Lägg det här. Ja. Så har vi Frank Zappa. Han är Ja, vit. den hade jag inte på väggen. Nej, Nej. han fick inte... Ulf Lund, absolut Nej, inte. nej. Absolut inte. Sweet. Ja, fast hade du live-bit där uppe? Jag hade Nej, inte den. jag känner inte igen den där. Jag hade nog mer det som Ta kommer... upp den och titta vad det är för bild på den där. Det här känner vi Det igen. här är ju bättre. Där har du ju de här... Ja. Du vet när de drog upp de här veporna bakom artisterna. Men öppna den där och titta så tittar vi vad det är för affisch. Först är det. Du var försiktig Bernt. Du vet ju hur det är. Om man har sönder... Ja, då får du köpa det. Ja. Går det på våran... Kolla. Ja. Ja, den är tejpad tyvärr. Ja. Så, Vänta, gå tillbaka. vad är det du ser? Ah, jag tyckte det stod Kiss den. Det gjorde det inte. Jag tyckte det stod Coaster. Men det gjorde det inte Ja, heller. den där känner jag inte. Vad är det för baksida? Är det något exotiskt? Barbie Benton, tror jag. Månset har gift sig. Det är en tidig post det här. Det är Harriges med. Ja. Alltså. Det är en tidig. Det här är fina grejer. Jo, det här är alltså... Colombo, har du sett? Och det här är tiden innan alla de här nya journalisterna dök upp. Här har du Lars Grönstedt som skrev för Tiffany. Ja. Och han kom ju med över som något slags... Han var sen VD för Handelsbanken. Jaså? Det är ju inte många. Det är bra att ha på se. Och Flexness har det. Fast det här är information för det som kommer härnäst. Ja. Så att den... Där får du lägga tillbaka. Då har vi sett. Men jag känner inte igen affischen. Nej, men det är för att du har klippt sönder den andra sidan, tror jag. Här har vi också en sån. Ja, vänta. Får vi stoppa Känner ner? igen den här? Nu ska vi bara stoppa ner svett här. Ja. Så, då sitter den här. Den behöver vi inte öppna och titta. Här har vi ännu mer sving. Jag tror att han hade med Sweet and Kiss uppe över. Åh, den här är från Tyskland. Det här är från... Är det Rockpalats det här? Nej, så där glittriga var de inte på. Då var de lite hårdare. Ja, men det här är tidigt. Ja. Nu kommer vi till din avdelning här, Marco. Alltså, cherry curry här. Ja. Oj, Ja. det fanns en fin del och en farlig del. Ja. Då lägger vi bort.
Då är lite ABBA här. Fin del, farlig del. Gillar ni naket så har jag en skiva där borta sen. Efter det är klart. Ja. Ser. Ja, Se vad det finns. han förstod hur du gick. Då var det Benny här. Han förstod dina böjelser redan. Och de var inte nakna. ABBA och sen är det Frank Zappa på andra sidan. Ja. Här har vi ABBA och Finn Lizzy. Ja, det kan man ha. Att ingen köper ABBA-posters. Nej, men jag vet hur jag gjorde när jag var yngre. Jag skickade iväg alla ABBA-grejerna till USA. Så Sen har vi ett förband till Kiss här. kanadensare. Ja, Rush. Det är Rush. fina grejer. Status Q, Ja. Boogie Rock. Ja. Nej, men titta här, Bernt. Angel. Ja, nu kan man ju bli lite glad i alla fall. Det här är ju tidigaste Angel dessutom med... Det är en tidig poster Ja, här. om vi tittar på den här lilla mannen. Ja. Som jag har glömt vad han heter. Men han var en av deras tidigaste gitarrister. Så då är det en väldigt tidig jäkla. Ja, Frank Demir. Alla de här andra är ju kvar. Så att Sen har vi... ja, vad är det där? se om du tar det där. Ja, det här tar inte jag. Har ingen aning vad det är för Ska någonting. vi titta? Jag vet inte vad det där är för någonting. Queen kommer här i alla fall. Det är bra. En klassisk poster med Queen här. Vet du vad? Eftersom du inte klarar det här och inte jag gör det. Vad är det för något? Då ska vi titta. Facit finns Det är här. något så här konstigt, obskyrt, engelskt. Ja, engelskt det. Robinson Band. 2468 Ja, vad är det? Vad är det på andra sidan då? För det där det tilltalade mig. Ja, men titta här. Oj, oj, oj. Och, Van Halen har det där. och så har vi Lee McCloskey. Och Bob Marley. Det här är ju tjejgrejer också. Vad är det här för... Här är en sexbomb också. Det här är Barbie Bento, vad var hon känd för? Vad kunde hon göra Hon gjorde förutom att le och se glad ut? Hon gjorde en enda sak. Hon var med i... Om jag minns rätt så var det McCloud. Hon var med och hon hade en låt med där som var jättestor. Ja, jag tror det var McCloud. Fast hon var egentligen Playboy-brud. Men hon... Det var därför hon tyckte om att le. Okej, det förstår vi. Vi går tillbaka och tittar på den där liveposten, hur den såg ut där. Det är varför den var så billig. Vilken livepost? Ja, men jag såg Kiss. Ja, det måste vi titta. Vänta, vi lägger dem i samma ordning. Nej, det behöver vi inte. Det ska vara lite vilt så här. Du är lite vild. Gå till alla liven där. Varför var den så billig? Det undrar jag. Då tittar vi. Vad har han gjort med den här bilden egentligen? Ska vi se. Vi öppnar. Ja. Den är inte... Ja, då förstår vi. Den är inte komplett. Han har klippt i den. Ja, men du, det bästa är ju kvar. Men Paul är borta. Ja, men det får man ta. Stackars Paul. Och sen har vi Rod Stewart. Det här är konserthuset. Det ser man. Jag tar en kaffe. Ja, det här var häftigt. Synd på det. Annars hade vi norpat den där, för den var billig. Men nu är den inte hel, så då låter vi den vara. Skulle du ha den i taket då, eller? Nej, man kunde ha haft den bara. Det är fint. Ja, men det var häftigt. Då går vi vidare nu, Ben. Tiden går vidare och vi hittade en till av våra tittare slash lyssnare som heter Rickard Johansson heter jag. Det är ett fantastiskt fint Kiss-namn. Det är legendariskt för det finns flera Rickard Johansson. Och de är alla fantastiska. Så att då måste du också vara fantastisk. Ja, det vet jag inte. Kanske. Ja. Vi är ju här nu på Solna, energimässan Solna. Och vi leker ju en lek som heter pass eller titta i skivpåsen. Alltså pass eller påse. Då säger jag påse. Ja. Får vi titta i din påse? Ja, självklart får ni göra det. Vad har du i din påse? Ja, det är ganska roligt. När jag kom hit till mässan så gick jag rakt fram till ett av stånden här och det hade gått 5 minuter ungefär. Ja. Det första är denna. Den ser fin ut. Ja, den är komplett och plasten är fortfarande kvar. Så den högg jag. Är det en bok eller en... Nej, det är en officiell japansk utgåva. Det är därför du inte förstår någonting, Marco. Ja, men jag bara tänkte på namnet. Ja, nej, men det är faktiskt en officiell. Ja, med Jackelit. Ja, det är 3 stycken sådana här kort i. Bussinsar. Ja. Ska de upp på väggen nu? Nej. Ska jag hålla den medan du... Ja, men det kan du göra. Det kan du göra. Vad ska man då med korten till? Ska de bara vara där i då? Ja, det är klart. Ja. Får inte använda Upp på grejer. väggen. Och ja, med tanke på... Titta. Ja. Nu blir vi lite glada här. Yes. Äntligen säger jag. Det här är nämligen den sista skivan i min japanska Kiss-samling.
som du inte hade. Ja, Och nu har du den. nu har Då jag måste jag fråga, känner du Morgan? Nej, Du har aldrig varit i kontakt med honom på Facebook eller så? nej. För han är Japan-expert. Ja, det är... Förvånar inte. Morgan Östergren. Nej. Nej. Det Ser du honom så haffa och chatta med honom? Ja, det gör jag jättegärna. För det är, än så länge så har jag egentligen bara chattat med en sak och det är en bok. Ja. Oj. Han Alain från... som bor i Japan. Okej. Alain, Ja, Alain kanske han heter. Ja, Väljare som bor i ja Japan. exakt. Bara det är ju... Det är en annan kille. Han har jag chattat med och sen har jag använt hans bok som kunskap. Men hittar du Morgan Östergren? Han brukar finnas på alla, Morgan Östergren. på alla Kiss-sidor. Ja. Alla kommer söka upp Morgan Östergren. Berätta om din utgåva här nu. Ja, men alltså det är en första utgåva och den kom ju inte 1974. Nej. Den kom ju senare. Den första... Ja, det ser man ju där. Ja, precis. Första releasen i Japan var väl, tror jag var Dress to Kill. Och sen kommer Live och sen kom de här. Och det är ju märkligt med tanke på det som jag har berättat i några poddar. När man står tidigt 75, ser en Ackordéns-skiva-avdelning och så bara, vilket häftigt japanskt band. Ja. De där ska jag ha med hem. Ja, precis. Och så kom de sen. Ja. Vad fan? Ja. Tänk om jag visste det då. Apropå, vad sa du? Åhléns? Ja, Sa du det? Åhléns i City. Jag har en utgåva från NK. Alltså inplastad. Ja, det är bra det med. USA-press. Ja. Ja, vad har du med sen då? Nej, det är bara det. Ja, det var det. Det är bara det. Jag kunde inte bjuda på mer. Det var ju dyra grejer. 1000, vad gick den här på? 1200. Oj. Men det är den värd alltså. För de ligger hyfsat dyrt på eBay och så. Och den här är så jävla, får man svära. Ja. Den är så jävla fin i skicket. Ja. Otroligt fin. Men sen är det ju så här att... Blir du lycklig då när du ser att det är så fint? Ja. Det känns extra bra. Ja, då är det någon som har tagit hand om det. Det är fint. Kärlek. Och då är det Ja. värt investerade pengar. Ja, det är det. Men det betyder ju också att det kommer inte vara tungt att bära hem det här. Utan det kommer kanske vara lätt i plånboken. Det kommer vara härligt i påsen. Ja. Och sen kommer du hem och så bara känner du kärleken som bara flödar. Ja. Så tar man en kall öl och så lutar man sig bakåt och så njuter man. Och så får vi se om den här kanske också låter lite bättre. Du tänker så. Ja. Men då har jag en liten fråga, för du lät sig lite grann som en njutningsmänniska. Det har kommit en alldeles ny grej nu. En kombo mellan Gene Simmons Moneybag Soda och cigarrer. Ja. Vad tror du om kombon däremellan? Ja, jag förstår mig inte riktigt på den där. Tjocka, feta, fina cigarrer och Moneybag Soda. Och att det kommer från Gene Simmons. Ja, Det tycker jag är lite det är samma. Det är lite konstigt. Det är lite Han konstigt. gör ju inte varken eller. Nej. Så att det, Men sälja vill han. Ja, det är väl pengarna där då. Ja. Som... Ja, jag vet det. Det är därför jag tänkte att vi gör ett avslut här nu. För att du verkar väldigt seg och du lyssnar inte på kommandon längre. Nej, men Så att du har blivit en dålig hund med andra ord. Så att vi Ja, men får- jag såg ju personer som såg ut som du och så var det inte det. Nej, det här är jag. Ja, Så jag du, får ja, komma och men- hämta dig där då. Så att jag står här vid Zombie Records och han är väl den som är Mest zombie av oss ja, allihop. den största drogdealen när det gäller Kiss. Ja. Utav dess like. Så att det, men vi avslutar där så hoppas jag att det var en liten rolig podd det här. Om Du vill- besöka skivmässan. Du vill inte leka pass eller påse med mig? Du har inte köpt någonting? Jo, det har jag. Ja, men då tar vi dig då och tittar. Vad är det du har köpt då? Ja, ska du inte fråga mig? Pass eller påse? Nej, påse säger jag bara. Okej. Öppna. Jag har faktiskt köpt en hel skiva. Nej, vilken stor investering du har gjort. Ja, 15 kronor vet ni. Du trodde ju att det var euros först där. Ja, Ja. men det här var ju riktigt billigt. Det här är ju Ja, du är ju fortfarande en CD-gubbe. God Gay Rock'n'Roll to You Too och 2 stycken bonuslåtar. Ja, med Kings X och Slaughter. Ja, det är väl bra Har grej. du hört dem förut? Nej, Det var inte riktigt de som jag... det var B-sidor. Ja, men den här Slaughter kan ju faktiskt vara en kisslåt. Shout it out. Och du glömde att skriva loud. det är det inte. Nej, så Bernt. Vi tackar. Vi är rätt så trötta. Och vi har poddat så himla mycket nu. Så att Timme ut och ja, timme. den senaste tiden. Så nu drar vi oss tillbaka.
Och så gå och äta en saftig köttbit tillsammans med den eminenta Johnny Fredriksson som har också varit här och spökat. Är han med nu? Har vi fått honom på? Nej, han är inte med för att han håller sig undan. Så att... Och han som har så mycket historier att berätta. Ja, men vi ska fånga honom någon annan gång. Men vi tackar för oss här. Vi måste ju tacka för en del annat också. Vilket då? Vi har ju blivit ständigt, inte överfallna, men ständigt påkomna. Ja, men det behöver du ju inte ta upp här. Vi har ju tackat dem personligen. Ja, det räcker. Så här överdådlig hajpande, det behövs inte där. Inte. Nej, vi tackar och... Titta, jag har fått så här fina visitkort också. Ja. Jag har fått 2 stycken här. Ja. Men det är för framtida projekt. Okej då, vad som då. Så nu säger vi så. Tack allihopa. Hoppas ni får en trevlig fortsättning på dagen här, men vi är rätt så slut. Ja, nu lägger vi ner det här. Det här var skitjobbigt det här. Nu lägger vi ner det.